Elias ut av banken till Hakon. Nej, ja, det var flott. Fantastiskt. Det blir bocka och tacka och säga. Det är imponerande. Ja, det är två för att du just har gängt oss. Det är ganska uppade bete. Ja, ja. Gud, det var... Det är där unga människor som har varit deputerade som spelar avvika visste haxast i Danmark och Svörd. Så har gängt om den och visar klass fram till er handbotten ska spelas. Elias. Hela kajsa. Elias. Han är akkurat kommande på i. Han är under vårt lär. Jag bjöd att han stöts på det här.